Då drar vi igång. Vilket avsnitt i ordningen, det har jag redan glömt. Men vi kör igång. Hjärtligt välkomna. Tyvärr så är inte Kjäre med oss. Han är i typ Italien, tror jag. Han för mig. Ja. Han skrev. Milan. Milan, just Milan. Så var det. Hänger med Zlatan. Pizzerian i Linda alltså. Han bara... Två jord och stor fyrkär. Ja. Och lite recap sen förra gången. Ni är kvar på båten. Och ni tvångsbadade Hector. Nästan waterboard han nästan. Vad hände mer? Hände det så mycket mer? Vi gjorde det av kärlek kan man ju säga. Ja, det var ju present. Just det, ni var ju där för han först. Ni handlade ju jättemycket items, vilket var roligt. Mm. För att det är kanske enda tillfället ni får. Nej, de men började spela sina förbaskade melodier på båten. Nej, släpp det där Alex. Och han slog 18 i performance. Vad fan? Det är väl visst det bra. Alla bara det låter så jävla illa. Vad fan, slog svin bra. Det gillar jag inte. Väsna folk med. Ja. Det är personligt. Ja, sant. True. Mot mig. Men ja, det hände. Och sen slutade det med att det kom en båt som ni fick se. Eller syn på. Som hade en liten katthuvud på flaggan. Och det är där vi är. Som sagt, han skrev, holy shit, nu är jag off. Han skrek skepp i sikte och vad heter det? Carmen liksom springer fram och ser, försöker speja. Vad gör ni andra? Jag står och kollar på skeppet. Känner man igen flaggan? Jag får för mig att du sa vad det var för flagga. Eller kanske jag bara... Ja, nu sa jag det. Eller vad menar du? Nej, jag tänkte... Slå en... fan, vad ska det vara? History check. Peter. Mm. Nu skulle ni haft Kjär. Ja. Men som sagt, ni får ju... Ja, 11 var i alla fall above average. Ja. 11. Ni får ju... Ja, hans karaktär får man ju använda. Han är ju med. Kaj, titta på vad det är för flagg. Ja. Jo, men så är det typ. Men 11. Du fick för dig att Carmen och prata om någon Whisker. Någon piratledare eller något. Ja, jag pekar. Alltså, är det de här piraterna som kommer nu? Bara tomt, och rakt ut i luften. Ja, och liksom då står bredvid Whiskers. Och Carmen bara ställer liksom, inte av positioner, men avvaktar liksom. Stanna båten, ish. Mm. Aren drar ettesorgen och fram och ställer sig på liksom fören. Eller liksom så långt fram man kan. I'm the king of the world! Draw me like one of your French girls. Nej, men ja. Han ställer sig och liksom börjar så här svinga lite. Ja, bara så du vet. Ja, du ställer dig längst fram, men båten kommer från högersidan så att säga. Men det gör han. Ja. Facepalm på resten av besättningen. Det är som Blinken i, vad heter det, Men in Tights. Ja. Hey, Blinken. I didn't say, hey, Blinken. Ja. Ja. Men du byter plats så du står mot. Ja. Han går först längst fram och sen inser han att det är konstigt och går och ställer sig liksom på ett rätt håll. Ja, och Carmen, ja, vad gör ni andra förresten? Jag drar upp min lilla snurrhammare och står och snurrar den. And it's not speaking metaphorically. Ja. Båda snurrhamrarna. Ja. Jag tänker bara på att springa fram Pirelingen istället. Hur bra ser man skeppet? Alltså det är rätt så klart så att ni ser nu, det är inte jättenära, men du ser klart och tydligt. Och du ser även att du kan ju mycket om skepp och du ser redan att det är en större, vad säger man, större klass än vad det här skeppet är. Så att du drar kanske lite så att det är lite långsammare.
Men ättesorgen, ja förlåt. Nej, kör. Ättesorgen, Aren, är den magisk? Jajamän. Alrighty, då var det inget. Någon som har ett icke-magiskt vapen? Två i besättningen räcker upp handen. Jag! Ja. Kom hit med dig då. Det är kocken som du lagar mat med. Ja, sätt. Och då kastar jag elemental weapon på hans vapen. Och då väljer jag att det ska göra... det låter hemskt. Cold damage kan det göra. Cold damage. Och så har han plus ett bonus till attack rolls och plus en D4 extra damage. Och den D4 är cold damage. Ja. Och säga att jag hoppas att du inte använder mer våld som vad som är nödvändigt, men pratar dig som de är. Ja. Jo, men vi gör ingenting förrän Carmen säger, men bör inte vara orolig. Hon är säkra gamla Betta, säger han, så går han vidare. Baren säger då, alla pirater är visst som de är. Och och när det här händer så säger Carmen, gå främst till dig, Aren, att nu tar det lite lugnt här. Det är kanske en förhandling. Du kan ju om du vill stoppa, herregud, det blir fel. Dra ner vapnet. Ja, jag tänkte att den brukar vara bra i förhandling den här också, så klappar den på ettesorgen. Ja. Det vet jag inte om det är mest inom henne eller DM:en, men nej. Ja. Och ja, de andra liksom står ju liksom inte längst fram, men de står liksom olika platser utspritt besättningen så att säga. För det finns ju liksom inga, vad säger man? Det är inga, finns inga liksom vapen på båten så här. Vad heter det? Kanon. Exakt, ballistik och sånt. Och hon är, nu har båten nästan, nu står nästan stilla. Det är lite vågigt, blåsigt fortfarande. Så båten rör sig, men ja. Och liksom skrog ställer sig bredvid och Bill, de står på varsin sida om henne. Och Vled, han springer snabbt ner med, vad heter det, fiolen, så inte den blir skadad. Men då ser ni när det kommer närmare, så ser ni att den liksom vrider om sig så att ni kommer upp jämsides med eran båt. Och sen det ni ser, det är random pirater då. Men ni ser även en ogre, rätt så stor. Och han liksom skriker åt Carmen och ber om tillåtelse att komma ombord. Nu är det någon smick som är Möllers. Vad ska jag säga? Komma ombord. Och hon liksom säger bara, ja men absolut. Och så nu står den liksom kanske tre meter ifrån eller nå, båtarna alltså. Och då, det är också ni kan slå en varsin perception check förresten, kan ni göra. Oh Jesus. Oj, 15. Holy, 15. Jävlar. 18. Holy. 19 minus 1. Eller 14, ja. 15 minus 1. 10. Palla minus 1. Aren är han kan smälla fight. Ja, han, inte här va. Han är, men han är på hugget så att säga. Ja, det är du fan. Skärpt. Mm. Ja, men ni som fick över 15. Ni ser här snabbt att de är kanske 50% fler om ni scannar fort. Sen behöver de inte vara bättre givetvis, men de är väl alltså ut, va? Nej, jag sa that's nothing. Ja. Mm. Och de ser väl ut att vara lika utrustade som liksom era, eller ja, besättning som är på hennes båt. Aren. Men ja, kör. Aren
sneglar lite ner på ettesorgen och funderar på om man får plats med alla notches i den. Men sen i alla fall så slutar han upp. Han går liksom upp bakom karmen och ställer sig och försöker så se så liksom intimidating ut som möjligt. Mm. Och du står ju liksom bakom karmen fast hon når upp till typ bröstet på det så att du... Mm, precis. Ja. Men liksom så han täcker upp där. Mm. Och hon liksom vrider på sig och typ acknowledgear att det är okej, alltså det är bra gjort. Mm. Så nu har liksom, vad ska man säga, landgången fälls ut och det liksom fälls ner på varsitt sätt så att nu är han rätt så stadig. Sen är det där Ogren som ni ser, han är stor, han har bara överkropp. Sen har han har en vad heter det? Protes på höger arm. Men det är liksom ingen det är ingen snygg protes utan en sån här sliten så här låter och han är inte smord. Och sen är det så här gamla läderband och sånt som var förr. Tänker typ Forrest Gump när han springer en liten, det är ingen protes i sig, men liksom dåligt material liksom. Och ni har sett som i Charn och The Ebron, så ni har sett mycket bättre där. Sliten. Men han i varje fall går över med några bakom sig liksom. Och det, ja, han har, de har liksom inte dragit vapen eller något, utan vill mest kanske prata. Och han liksom nickar till, han har lite smörk, hånflin typ. Och liksom, och Carmen typ suckar liksom bara allmänt. Och frågar liksom bara, Jovar, vad vill du för någonting? Och han liksom svarar med att, ja, Whiskers kan inte, är inte här just nu. Så ni, ja, det verkar vara han som styr istället så att säga. Fast det verkar vara hennes båt. Men besvisen, han går liksom lite så här pejsar fram och tillbaks. Han står typ alldeles still och sen Aja, han kollar liksom på er andra så här. Lite upprörd av att du inte kom på mötet, förra mötet. Hon liksom bara, ja, jag har ingenting mer att säga er. Alltså, det är synd, säger han liksom. Och sen tittar han extra mycket på Skrogg. Så här, liksom nästan lika mycket på han som på henne, fast han pratar bara med henne. Och liksom att, ja, vi vill ju ändå få det att funka, det här förbundet som vi har skapat. Efter svart skägg liksom, som, ja, du tog väl åt äran. Men det öppnade ju upp nya banor för oss andra liksom. Och om det är vi som styr haven så kan vi bli ofantligt rika om vi delar på alla skatter så här. Och ni får känslan av att det här erbjudet har hon fått typ förut. Mm. Och liksom bara, ja, men jag är ingen intresserad av det. Havet ska liksom vara fritt. Och han liksom, ja, Carmen. Så här, bara, det är så det inte funkar här i världen. Ni ser även, det glömde jag säga, han har en fet blunderbuss på ryggen. Så det är ett vapen han har. Men liksom... Mm. Och sen liksom... Se att du har förstärk i båten. Är det något speciellt? Och sen tittar han liksom och ser att det kommer mycket nya också. Men jag säger till er alla som... Jag har sagt till er förut, även du, min bror, säger han. Pekar på Skrogg. Ni får verkligen komma ombord på den här båten och bli med det vinnande laget. Och liksom Skrogg, han pressar sitt anker så knogarna vitnar nästan. Kanske ni inte ser i och för sig, men och liksom att, vad blev det av dig? Och han liksom, han svarade ingenting, Skrogg alltså. Men vi var som bröder. Vi kunde ha, så om du bara kunde lyda och inte ditt samvete tog över, vi kunde ha varit stenrika. Och sen lämnar du mig för att dö. Och sen liksom visar han upp arm, eller ja, protesen liksom, viftar bara med den. Den är lite subtle. Och liksom han blir,
Ja, han tar sig ett steg framåt, Skrog, men liksom Carmen tar vänster armen och lägger på magen så här. Det är inte värt det, viskar hon så här. Han liksom går vidare. Som sagt, vem som helst kan vord, vad ni har. Sen ser ni efter kanske 10 sekunder två besättningar som bara lägger ner sina vapen, svärd förslagsvis, och sen börjar gå mot dem. Och Jova liksom tittar på de bägge liksom. Smart val, säger han. Är det någon av dem som vi har haft kontakt med? Alltså som vi har pratat med innan, eller? Som man känner igen? Nej, det är ingen, nej. Det är några no names bara. Exakt. Men går de förbi där Carmen står, eller? Alltså gå förbi, det beror på hur nära Carmen står. Det beror på hur nära. Alltså några meter kanske. Ja, för jag tänker att Aren lite demonstrativt bara går alltså inte så här hetsigt och pressa sig fram, utan han tar några steg och ställer sig i vägen för dem. Och sen stirrar han bara på dem, och jag tänker att han liksom försöker intimidata dem lite grann. Inte med våld, utan bara titta på dem. Ja, slå en roll. Ja. Oj, nat 20. Helvete vad roll. Ja. Det kommer väl någon slags grympning och så. Och liksom Jovar tittar på dig. Ja, du ser, men jag tänker liksom att jag har ryggen mot dem än så länge. Ja, att exakt. Jag stirrar ner dem där först. Ja. Och liksom du kan ju bara för att gå på liksom på varsin sida, så jag antar att du bara försöker stirra ner en av dem. Ja, precis. Jag ställer mig liksom lite demonstrativt i vägen för han. Mm. Och liksom den andra, han fortsätter gå liksom. Ja. Men han stannar upp. Den yes. där. Och liksom. Och Joa liksom tittar på dig. Och jag står fortfarande med ryggen till. Jag tänker, han, vad heter det, Aren nickar lite menande liksom så här. Vänd om, gå tillbaka till den här som har stannat. Eller nej, han, ja precis, han ser lite så här menande ut, typ vad fan håller du på med. Han stannar upp, besättningsmannen, och Jova liksom tittar mot dig liksom, fast inte ser, och sen mot Carmen. Du har inte pli på din besättning, ser jag. Får de inte komma och gå som de vill? Sämre besättning än vad jag trodde. Då släpper Aren den andra besättningsmannen och vänder sig om och går tillbaka liksom ganska långsamt och ställer sig bakom Carmen, och så säger han att självklart får man gå vart man vill, men även Carmen värdesätter lojalitet. Säger Aren, och sen ställer han ner, inte hårt, men ställer ner ättesorgen bredvid sig så här. Och hon nickar liksom till dig, och han besätter, man tvekar lite. Och vet inte riktigt vad han ska göra. Gör ni andra någonting under tiden? Jag tänker att Gorgoroth backar på relingen i allt här mot bergen och ställer sig på sidan liksom, fast lite bakom dig då. Och säger, läget verkar vara spänt liksom. Det är också inblandat lite familjeproblem här, så att det är kanske bäst att hålla sig redo. Svinga lite mer på klubban. Jag nickar bara till Gorgoroth. Jag snurrar på min hammare för fullt. Jag ställer mig liksom lite smygattackläge. Ja. Vi säger liksom handen bakom ryggen och börjar liksom är redo. Ja, redo. Ja.
Allt jag kan säga om Hector är att han är så arg så att han står liksom fortfarande och håller i sin lilla jävlin lite så här med liksom knuten och tittar med en trött blick mot, eller så här sömnig blick mot Aren liksom. Han är jättearg fortfarande. Han tänker knappt på vad som pågår. Han är långsint. Nej, det var ju igår. Det var flera minuter sedan. Jag släppte. Inga fler frivilliga, säger han. Och Carmen börjar bli lite otålig. Bara, var det här allt så kan du väl ta er båt och gå. Jag åker. Och han liksom går närmare fram. Alltså det är inte så. Nu kanske han är liksom en meter från Carmen. Går han fram. Och han är ju, ja, han är ju högre än vad du. Han kanske är 2,30, 2,40 kanske. Demonstrativt så tar Aren liksom ett litet steg. Liksom så han står liksom lite snett vid Carmens axel. Och Skrogg går liksom också, han är också närmare liksom, eller tajtare in på henne. Mm. Och Bill, ja. Man liksom går fram och sen säger han att du har fått dina chanser nu. Nu har vi varit allt för snälla. Du kommer få alla piratklaner mot er. Och jaktsäsongen börjar nu, säger han. Pekar han liksom på henne. Aren, finns det en belöning, säger jag. Och han liksom bara, vad är priset på Carmen? Säg ditt pris. 200 guld. Och tro mig, besättningen kommer inte våga göra någonting för att stoppa mig. Och sen vänder han sig och så går han mot dig. Och vem är du? Jag är döden själv, vill du se. Slå en intimidation check. Vad fan har jag där då? Det har du väl aldrig slått. Det är en gammal gubbhippin det här alltså. Yeah. Barens haka är nu längre ner än skägget. Hur är det? Ja, 13. 13. Ja, han bara hånskrattar åt dig. Gå ner under däck istället, säger han. Vem fan tror du att okay. Du... Ska vi se om du skrattar då? Jag går fram till Carmen och så blinkar jag lite diskret åt henne. Och sen kastar jag Feign Death på henne och bara hopp, petar henne i ansiktet. Och då framstår det som att hon är tvärdöd. I alla praktiska hänseenden. Okej. Okay. Skrattar du fortfarande? Kom och känn på pulsen. Okej, när du gör det, nu ska vi först se, okej, nu ska vi först se om de andra ser vad du gjorde. Ja, exakt, har jag sett att han, det tror jag att annars är nog besättningen lite förbannade på Muller, tror jag, eller på Styrbjörn. Fan, ska vi slå perception på, vi kan ju börja med NPC-erna, Skrogg. Bill kan slå. Nu kan väl ni andra också slå. Jävla shit. Perception igen. Ja, ja. Inkluderade en arg Hector. Ja. En 11 fick ha den. 8 går det rätt. Fucking 6a. Alltså vad är det för fel på dvärgfan? Mm. Fanns det inga glasögon i Magic Shop? Alltså vad... Jo, det tror jag. Det fanns. Monokel. Okej. Ja, ni slog ju lågt. Så det betyder att ni inte
så är det där. Och Skrogg liksom tar tag i din nacke, Styrbjörn, och liksom slänger dig liksom mot golvet och liksom blir ju livrädd, eller förbannad menar jag. För han ser att Carmen ligger där. Och Bill likadant, han drar i sitt svärd. Och Jovar skriker att nu har vi chansen! Och det eskalerar ju fort, för han tror ju att du är på hans sida. Om du förstår vad jag menar, om ni förstår. Oh. Så att nu kan väl för första gången under säsongen slå för initiativ. Där tycker jag. Det var inte så här jag tänkte att det här skulle gå. Bara en snabb fråga. Jag tänkte Möller, han är sugen på slåss. Ska Hector slå med ditt? Jag tänkte att han skulle nöja sig och dra. Mangan. Ja, sorry, vad sa du? Ska Hector slå med disadvantage eller någonting så han får en så sen som möjligt eller något? För han är verkligen, han är så arg så han är nästan lite borta, tänker jag. Ja, men det eftersom du så, ja, det kan du få göra. Det kan du göra. Jag tror två gånger då. Du har bara tunn seende på, vad heter det, Aren. Ja, jag är smått arg på Aren, kan jag säga. Jag slog 15 för övrigt. Det gjorde jag med. Goddammit! Det var en disadvantage att slå 15. Ja, jag slog 14 och 15. Så att det var... Du hade siktet in, så du slår mig först kanske. Ja, just det. Ja. 7 slår jag. Tjocka dvärg. Vi ser bara. Åh, herregud. Oj. Nu ska vi bara se. Jag kan börja med, och för det här kanske tar några minuter. Ja, nio, vi kan ju börja med, ja, håll lite på dem senare, tack. Så ska jag kanske share screena. Dela din skärm på Discord. Där kan vi ta. Jag har inga roliga appar eller flikar uppe. Nej, de är borta. Tack. Hoppas jag att ni ser nu på Discord. Snyggt. Jag förbereder alltid för alla scenarier, för jag utgår från att det alltid blir fight. Fan, hur många avsnitt har det gått utan fight egentligen? Ja, det måste ju vara, hur många har vi spelat? Det är en 7, och har vi spelat 7 kanske? Kan man säga 6. Att det är en form av PTSD att göra det? Förbereda sig för fight. Min KBT-terapeut sa att jag måste göra så här. Nu har jag inte fått in andra skeppet, men ja, om ni vill liksom hoppa över där så får vi, ja, få hitta på. Men det står ju liksom... Om du vill. Om är bra. Dumt formulerat om mig. Om är bra. Då ska vi se. Carmen, här har vi Styrbjörn. Fan, nu behöver vi Kyle. Vad fick du? Vad sa du, Möller, att du fick? 9. Du kanske inte kommer... vad heter det? Sist. Överleva det här. Ja. Skrogg byter nacken av han bara. Och ja, det här trash. Det här är Carmen. Det här är Jovar och det här är 3 från hans crew. Så kan vi, om ni, vi kanske vill byta position på några, men jag slår för de här bara. Jag petade ju precis på Carmen, så att jag antar att... Ja, exakt, det kommer. Hector, vad fick du? 15. Är det dåliga, va? Där i mitten, den där jävla båten alltså. Vad sa du? Ja, precis. Vad sa du, Jakob? Det är ju högre desto senare, så att säga, va? Nej, det är bra att slå högt. Jaha, nej, 14. Du... Det är 14 och 15, så då är det 14 som jag... Disadvantage, ja. Gorgoroth? Ja, 8. Nej, inte superbra. Aren? 15. Barin? 7. Men du, vänta, får man plus? Hur är det där nu? Det glömmer jag bort. Du är dex. Du, vänta, jag tror jag ska rolla igen. Har du någon bonus? Jag tror jag har advantage på... Va?
Det är, var ju något jag fick. Jag ska se. Ja, vi kan fortsätta. Ja, med kör vi. Vem ska spela Kai? Eller hur gör vi med den karaktären? Vi kan väl hjälpa oss åt på det. Eller? Ja. Men då kan ju någon slå initiativ för han. Karaktärsheeter finns ju på Discord. Jag slår 14 plus hans dex då. Vad nu det. Han har skithög dex va? Ja, han har plus 10. Ja. Det är ju dock, det är det saving throw, sorry. Dex har han 5. Så att, vad sa du till slog? 14 slog jag. Ja. Och det här är ju Jovar. Ska jag slå för han? Ska jag bara ta fram? Ja, ursäkta att ta lite tid. Jag ska bara se. Jag har advantage, jag slår igen och ser om det blir bättre. Det här är för Barbarian. Ja, vad heter den? Feral Instinct. Advantage på initiative rolls och att jag alltid kan aktivera rage även om jag blir surprised. Jag slog 20 igen. Så då är det 20 som är mitt initiativ. Fan, tänk om du får starta. Jovar slår, han slår jättelågt. Han slår 5. Sen hans crew. Måste fan byta tärning där ut. Ja, det gick ju bättre. 9. Och sen som sagt, jag tar bort, vänta, jag tar bort Carmen för jag kör dem för sig. Och er, eller besättningsmännen här, jag så det tar inte jättelång tid, jag fixar det bara. Det är skillnad för deras, för då kommer ni slå mot kanske. Nu ska vi se hur man gör det i ordning, descending. Så. Och då ska vi se här. Nu ska vi se, han är dock, just ja, Skrog är inte med. Ja, det får bli han då. Jag tänker mig att han står typ där. Hur fan gjorde man? Så kanske. Ja, precis. Han slår plus, han fick 8. Helvete vad dåligt. Vad har du i Gorgoth i Dex? Alltså i, ja, inte modifier utan i Dex. Mm. 2. Eller nej, 14, sorry. 14. Ja, det är 14. Då är du på saving throw. Ja, då slår du före han för att han har lägre. Mm. Så Skrog, fan gjorde jag. Skrog står här, styrbjörna. Vad fan? Okej. Okay. Så ja, den var det, sorry. Så jag tänker mig att du kanske landar 5 feet framför här. Och ni andra, är ni nöjda eller? Jättebra. Vi kan flytta lite. Ja. Mm. Och här är Carmen som ligger där i mitten. Här är Carmen. Ja, yes. Och ja. Det är du, Aren. Min första fundering, alltså det här insight-checken vi gjorde, jag fattar ingenting. Alltså jag tror att... Alltså tror, det får du väl avgöra själv lite. Alltså nu får du väl gå in. Problem, alltså du har ju inte känt Syrbjörn så mycket. Nej, alltså, det är det jag tänkte. Men han har väl verkat, ja. Men du ser inte, alltså du såg inte när han... gjorde det, så att säga. Nej. Men, ja. För
det blir ju ändå, jag tänker att Aren får ju ändå en liksom, vad heter det, instinktsreaktion och blir ju dels såklart väldigt chockad, men han liksom tittar på Styrbjörn och i en bonus action så liksom, vad fan håller du på med? Får han möjlighet att svara eller? Ja, det är svårt. Nock i halv. Jag kanske har tappat luften. Jag skulle säga, med tanke på att, för jag vet inte hur man får göra i en riktig fight så där, snacka med varandra. Lite, men jag skulle säga att Styrbjörn har nu blivit kastad. Så jag vet inte om man tänker på just dig. Nej. Svårt. Du säger att Skrog är ju... Hur funkar Feign Death för länge? Hur länge? Eller är det tills... Det är en timme eller tills jag touchar Carmen och väljer att avsluta. Okej. Så hon är liksom... Ja, ja hon är ju... Hon har ju... Död. Ja, precis. Hon framstår som tvärdöd kan jag säga. Och hon är immun mot alla sorters skada utom psychic. Va? Ja. Men då tror jag att Aren ragear ju såklart. För han skriker där ute. Han skriker först. Vad fan håller du på med? Och så ragear han. Och det första han gör är att liksom med raska steg. För han, ja, han ser väl att Carmen är död. Eller jag tänker det. Raska steg går fram till Styrbjörn. Och tar han i kragen. Och lyfter upp han liksom. Ja. När han inte får något svar. Så gör han det. Och jag vet inte. Då skulle jag väl säga. Alltså lyfter upp han. Då skulle jag säga att Styrbjörn får svara. Jag tänker så. Att jag kan använda en av mina attacker. För att liksom bara få prata. Ja, du, vill du slå han? Nej, jag är inte så. Men att det blir liksom en action. Det skulle jag säga att det blir. Ja, det skulle jag säga att det blir. Och lyft, liksom ta tag i han, lyfta upp han och typ fråga han skulle jag säga en action. Precis, och nu är ju liksom mina ögon blodsprängda. Och han upprepar frågan, men nu liksom med en annorlunda röst typ. Vad håller du på med? Jag vill ju inte att alla ska höra det här, men jag försökte bluffa Aren, hon lever. Bara kasta mig på henne. Släng dit mig. Som en vante. Aren kämpar genom rage. Han hade ju inte tänkt att han skulle få något svar. Han tänkte ju bara dela det på mitten. Men, ja. Du ser liksom hur han så här försöker komputera allt det här som du har sagt till honom. Och sen håller han kvar dig med en hand. Och sen tar han ättesorgen med andra handen. Och sen kastar han dig på Carmen. Och sen chargar han den här stora ogern. Så, sorry, du kastar han mot Carmen? Ja, han tar han och kastar han liksom bakom sig. Och sen springer han på ogern. Ja, då gör vi bara sådär. Eller, så. Ja, shit. Ja, spring mot, ja. Och sen ett slag. Och Aren känner. Han känner, kommer ihåg den kittlande känslan. Men också länge sedan. Vreden. Ja. Ett är sorgen talar till honom. Jag försöker hypa upp det här så att jag tvärmissar och åker i sjön. Ja, men så då slår han sitt första slag. Nu ska vi se, det är fan länge sedan jag har gjort det här. Vad behöver jag tänka på? Och då har jag tre, eller jag har en action kvar och, eller en attack action och en bonus attack kvar då. Ja. Så då slår vi med första och jag använder Great Weapon Master, så jag har minus ett to hit. Nat 20 igen. Jävlar. Och då... Sick. Fan vad vi, det är nästan poetiskt. Första Är det första? Nej, du slog... Nej, vad dum jag.
Det är första gången jag slår en critical när jag har brutal critical. Ja, jag kan väl ta bort han direkt. Nu ska vi se, då måste jag ta fram en D6. Nej, vänta här nu. Jo, heter sorgen. Ja, det är tre stycken, gud vad drygt. Har jag fler dans? De ligger någon annanstans. För då är det brutal critical är en extra krit-tärning. Jag vet inte hur, för vi har väl bara dubblat. Ja, för critical är väl egentligen att man slår dubbelt så många tärningar. Ja, och då ja. Honed. Så om man skulle hårdra det så är det då, för jag krittar, då är det 6 D6-or. Men då är det 7 D6-or då. Ja. Ska jag göra så? Då tar jag fram. Ja, eller, ja. D6 är påse. Det är framt. Ja, eller du. Men du kan ju dubbla de andra tärningarna. Ja. Som, en vanlig, som vi har kört i krit. Och så kan du slå. Slå en så till, okej. Okay. Mm. Ja. Ja, men då slår jag 3 D6 första. Mm. De dubblar du. Sen kan du slå en D6. Yes, jag slog 9 på 3 D6. Så det är 18. Och sen en D6 till. 2, så det är 11. Och jag använder Great Weapon Master, så det är plus 11, det blir 20, så du. Fick du inte 9 gånger 2? Jo, just det. Ja, det, ja, 20, ja, precis. 20, och sen Great Weapon Master är 10 damage. What? Och sen är det min Strength Modifier, va? Oj. Så 3. Ja. Ja, visst är det väl så. Ja. Så 33 damage. Det är säkert du har inget mer att lägga till, eller? Det är säkert du att du tar på med allt. Vad vill du? Jo, förresten. Jo, rage också. 3 damage till. Så 36. Ja. Han lyft får in rejäl smäll, men han... did not move. Nej. Ja. Ja, men det var, nu ska vi se. Ja, just det. Med Great Weapon Master, om jag krittar och dödar någon i samma slag så får jag en bonusattack. Men han dog ju inte så. Men då, nej, då har jag en attack till då. Så han kommer ju med en hand och gör en riktig. Ja. Och sen nu greppnar han på rebounden, så tar han tag med båda händerna. Och slår igen. Ah, brutalt. Men du har inte reckless attack, nej? Jo, jag tar det nu när du påminner mig. Så att jag får... För ja, det. Men det kan ju... Ja, det är ju bra, men då får ju de advantage mot dig, eller hur? Ah, ja, men det är jag det, vet du. Så, så slår jag, ska se. Då är det ju advantage. Ja, men det behövde jag. Varför sa jag det för? 20, inte nät. Idiot, DM. 20, ja, du träffar han. Är... Ja. Lopp. Då kommer 3D6-er. Hua. Åh, jävlar. 15. Troligt. 6, 5 och 4. Och då... Plus 3 då. Plus 6 strength. För strength och, ja, och just rage. Ja. Shit, vad sa du då? 21, va? Det blir det, ja. Precis. Ja. Får in på tillbaka vägen, bara smack rakt i sidan på honom. Mm. Aj som fan, så är han. Ja. Aren ser sliten, eller så här, vad ska man säga? Det var verkligen en kraftansträngning, men man ser också ett halvgalet litet leende som börjar växa på hans läppar. Du ser, de ser en glädjetår också. Ja. Ja. Och då är han klar. Då är din, ja, shit, var det där? Då är det Kai. You're up. Ja, kille.
Jarpe. Kitos. Ja, det. Jag gör cha-cha-cha. Men har inte han något armborst bara? Han kan skjuta väl. Framförallt så har han väl magi, om inte annat. Jo, men är det någon som kan alla hans magi? Det står väl, jag vet inte. Gör han en gammal hedlig fireball igen, eller? Det står ju på, han har ju all spells och sånt. Max levelad fireball. Han har 1 miljard spells. Fireball har han level 20 foot radius, sphere. På en båt. Förstå, 11d6 damage. 1a vet jag inte riktigt vad det står för, men det kanske ni vet. Ja, one action kanske. Ja, BA bonus. Ja, precis. Nej, man skjuter med sin cross på. Ja. Eller hur? Ja, det får han ju. Är man inte med så får man inte. Får man leken tåla? Ja. Eller hur det nu var. Vad är det menar? Man funkar range då? Ja, precis. Vad har 30? Det beror på om man vill gå fram eller om man, vem man vill skjuta på. För det är ju 5 feet per square för att upplysa. Ja, han kan ju gå också. Ja, men han når väl typ den högra besättningsmannen då? På fienden. 2, 4. Han kan gå, vänta. 5, 10, 15, 20, 25. Han kan gå typ här. 5, 10. Då, ja. Får han disadvantage om man är över halva? Är det inte så? Ja, alla ja. Jo. Men det är inte riktigt halva. Det är 120 som är max. Oj, det är, jaha. Okay. Så det är en fjärdedel. Om ja. I am good at math. Men ja, exakt. Det stämmer. Det är samma sak med din javelin, Jakob. Han når ju 60 fot, men är det över 30? Ja, det sa jag förresten. Ja, då får han disadvantage. Men jag rullar från honom. Ja. Ja, jag rullar illa. Vad hade han? 5 i dex plus eller? 5 i dex plus. Om det var där du frågade. Det bröst. Han ska väl ha... vad heter det? Dex bonus plus proficiency. Ja, men det står på hans character sheet. Alltså det plus står 10, hit. Plus 10. To hit. Ja, 16 då. 16, då träffar han. Och då är en D6 damage plus en 5. Man inte har någon, han har inga specialgrejer annars. Han har ju giftet, men det är ju liksom, det är väl något som jag hittar på, så det står väl inte med här. Han hade någonting inventory. Han kanske har, ja, inventory. Han, ja, nej, det var där, poison. Cross poison 15. Ja. Men det vet jag inte hur många, eller är det där antalet han måste då? Ja, 8. Du kan ju slå en poison, då gör han 7d6 skada. Nej, det är inte en vanlig skit. Ja. Och det var en d6, eller hur? En ja. d6 plus 5. Ja. Ja, 11 skada. Åh, jävlar. Dålig hit, bra verkan. Mm. Verkligen. Mm. Och då är han... Just det, det var dum jag. Holy shit. Jag bara skjuta en till pil, eller? Ja. Då skjuter vi en till. 25. Ja, ah, det är en träff. Ja. Magnus var... stating the obvious, already getting on my nerves. 9 skada. Ja. Får precis en till. En i armen, en i bröstet. Men han... Hårda killar här. Och tjej. Ja. Då är det Hector. Ja, det går alltså inte att försöka prata med folk även som en action. Jo, men problem det är ju att svara är väl en helt annan. Jag tänkte jag kanske skulle springa fram till han ledaren och liksom säga en sak till honom liksom. Ja, det kan ju, ja, det kan du ju. Ja, jag tänkte att springa och ställa mig bredvid Aren. För att jag kan ju springa 30 feet och det är väl bara... Där eller där. Ja, på ser du förresten. Ja. Men så jag ändå kommer åt honom och säger... Och sen så tänkte jag bara som en action kanske jag säger... Ge dig, gubbjävel!
Fast det ska jag säga, bonde, det är inte en hel action. Det, det är en bonus action kan vi säga. Okej, okay. Ja, men jag gjorde det i alla fall. För jag, och jag vill ha ett svar. För jag, för jag tänker han fick så mycket däng av Aren. Så då kanske han beredd att... Fast det är frågan, relativt hur stark han är. Fick han verkligen mycket däng? Det är frågan. Du får säga rubaren. Ja, vet vad, det är upp till honom. Jag säger det i alla fall. Och vad blir liksom gensvaret så att säga? Han, vänta nu, du frågade om han skulle ge sig. Ja. Ge oss hennes kropp, så ger jag mig, så ger vi oss av. Det är Carmens alltså. That's a no, I guess. Och, jag vet inte. Och, jag har väl inte någon jävla befogenhet att göra det, så att jag, då säger jag, skitsamt. Befogenhet, när har ni haft, när har ni brytt er om befogenheter? Säger du nu? Det är inte som att det är så jävla viktigt för mig att han ger sig. Jag tänker om han vill ge sig så ska jag ge honom en chans. Men okej, skit i det då. Då tar jag mitt nya goda, inte gamla goda, nya goda svärdet och säger, ska vi se. Nej, sex. Fan också. Ja, ah, det missar du helt. Fast vet du vad, jag får slå två gånger till. Så att det är lugnt. Ja. För det andra var en bonus action. Slå en gång till. 10. Här är du. Parera. Nu jävlar. Slå en tredje gång. Jag tycker inte om hans attityd. 12. Vad tror du, Jakob? Ja, jag gissar att jag har tänkt lite i golvet. Jävlar vad du vevar. Alltså din axel var ju led snart som du har vevat i tomme. Fy fan. Alltså nya svärdet suger. Jag blir att tänka på den där blinda i, vad heter det? Ja. Men det tajts igen. Du står och slår på masten bakom dig vid båten där. I'll bite your legs off. Nästa gång. Nu är jag klar tror jag. Och nu är det jävligt tydligt att Styrbjörn är före Skrogg. Ja, det är jag jävligt tacksam för, kan jag säga. Ja, det var bra att du slog högt. Skulle du en fight slå högt, eller högt, ja, relativt högt initiativ, så är det den här fighten alltså. För nu är du före han. Ja, och jag tar på Carmen och väcker henne ur hennes fängde. Och hon liksom... Du, jag är ledsen Carmen. Jag tänkte att jag skulle testa hon smart, men det gick inte riktigt. Det är full slaggis här. Han kör ingen lev ju. Zombie. Jakob. Zombie. Kill it. Kill it with fire. Sen, 2 sekunder senare, Kai gör en legendary action. Fireball. Men... Ja, efter jag har väckt Carmen så jag tycker jag är obehagligt nära själva striden här, så drar jag mig lite ställt ner åt vänster. Ja. Och försöker väl kanske få med henne en liten bit. Jag vet att hon är fighter, men ja. Så hon inte står mitt i smeten direkt i början i alla fall. Ja, jag jävla dig ska jag flytta. Hur långt, eller bara? Nej. En ruta till ner blir bra. Ja. Och hon, ja, hon lite desorienterad, för jag antar att det känns lite konstigt. Ja, det tror jag nog att det gör. För hon är väl död, eller vad man ska säga. Ja, typ. Och hon har varit blinded, incapacitated, har haft noll i speed, går inte att upptäcka några livstecken, hon är immun till alla sorters skada, eller vad. Det är nog en upplevelse. Det är fan, det är dock, ja, det är en rejäl bakfylla. Ja. Det är sjukt att man är immun mot unnars, ja, skitsamma. Det är bara psychic damage som funkar. Ja, det är fan. Precis, det är som fan en bakfylla. Ja. Ja, är det bara, sorry. Hur ser han? Ja, man har 2 actions numera, va? På den här. Ja, jag tror att de flesta har någon. Ja, jag är fan dålig koll. Alltså, du har ju 2 om du... Ja, precis. Nej, men om man tar en attack action, då har du 2 actions. Du får attackera 2 gånger, men annars har man ju bara en action. Du har bara en action. Ja, men då var det en action att väcka henne. Ja.
Ja. Och sen är det en bonus, någonting litet. Jag daskar skog på skinkan när jag springer förbi honom som en bonus action. Så jag skulle väl aldrig. Och han liksom vänder sig om mot dig och sen får vi se vad han gör. Oh, och du ser liksom flera liksom besättningsmän som har sprungit mot dig. För det här sker liksom på 6 sekunder allt det här. Ja. Och liksom typ stanna liksom så här. Och sen tittar de på. Då ser jag att, vad heter det, Carmen och Resi och ja, är vid liv. Ja, det är det. Mm. Som de gör. Och sen är det besättningen, deras så att säga. Och de liksom. Jag försökte ju få med mig Carmen lite förresten, man. Även om du bara. Ja, men kan du med. Sket där. Ja, ah, sket och sket. Men jag vet inte hur mycket du kan göra på en runda. För det är väl Carrie-ish. Ja, kanske. Ah, nej, hon får ligga där. Hon är vaken. Hon får sköta sig. Men. Vad fan ska de göra? Run away. Nej, jag kan börja med att han gör en legendary action. Han gör Warcry. Som liksom skriker att de ska liksom få tag i henne. Och liksom ja, allmänt döda alla som står i vägen. Så att de här löper ju mot henne. Och de här ser att han är skadad. Som löper sig här. Sen är det flera på väg. Jag kan säga att. Fan gör vi det här då. Snyggt. Copy. Paste. Är det så enkelt? Ja då. Flera som kommer här. Oh Jesus. Och som sagt, han slår först mot henne och jag skulle säga att han får disadvantage, eller advantage menar jag förstås. Men jag slår jättedåligt. Vad är helvete är det här för tärning? Så han missar liksom. Och han som sprang till dig Aren slår plus 18. Eller ja, 18. Vi ska se, jag fick ju lite mer av sig med de nya skorna. Jag ser vad jag landade på. Ja, det är en träff. 17 har jag nu. 7 damage. Har du halverat den redan då? Antalet. Sadly inte. Så att du tar 3. Han får advantage va? Förresten. Jajamän. Han kan kritta. How about no? Så 3 damage. Ja. Får du välja själv om du behöver skriva upp eller inte. Det är, ja, det är klart. Och den andra slår mot dig, Hector. Nej. 11, så att det är en big fat whopper, antar jag. Ja, exakt. Ja. Det är de jag sen ja, börjar de andra besättningen slå och så. Och nu är det Gorgoroth. Japp. Ja, men då tänker jag att Gorgoroth kastar sin käpp liksom på golvet och bakar ihop händerna som på Dragon Ball liksom. Och förbereder Eldritch Blast. Och då får jag kasta 3D6-or. Sorry, 3D10 menar jag. Vem slår du eller kastar du mot? 30 feet, så rakt framför mig. Ja, men det är väl bara en som blir, eller... Ja, det är bara, jo, det är bara en som jag skulle säga, vill du skjuta mot Jovar skulle jag säga att han är. Då får du för det är en attackspel. Eller är det att han får dexa? Ja, det är en attackspel. Ja, då skulle jag säga att han får plus i AC från en skymd. Om du vill skjuta mot han, du kan ju välja någon annan om du vill. Ja, jag tänkte jag skulle försöka ta koll på båda två, som han och han där bak. Jag tänker jag kör så. Skjuter mot en av besättningen. Ja, precis. Ja, ja, men då får du ingen då får du inte annan plus, så då är det bara att rolla. Ja. Och du får ju också, du behöver, om du vill kan du flytta dig sen. Man behöver inte gå först och sen kasta, så du vet.
Om du, ja. Men det är bara att kasta på. Ja. Du skjuter 3 beams, är det så, Alex? Ja. Mm. Jag måste rolla för var och en. Okej, då ska vi se här. 9. Ja, men det är lugnt. Det första, vi, första fight, så det tar lite tid. 9. Ja, du ska slå för att träffa först. Ja, just det. Men behåll de tärningarna, 9 och 8. De, ja. Det var för högt. Det var bra. Ja. Ah, då får du rolla. Nej, jag skojar. 10. Tyvärr, du missar. Lite off, så kommer det precis bredvid han. Okej. Klassisk. Ja, då är, alltså, det här gäller första beamet, eller gäller det allihopa? Nej, det är själva spellen. Ja, det är, hela, ja, ja, exakt. Ja. Nej, jag tänker att då stannar jag kvar det här just nu. Ja. Sorry guys, inte så mycket mer jag kunde göra. Ja, alltså, jag ska inte säga man har, någonting. Man har sådana runder. Det jag tycker är lite konstigt är att liksom spellcard, de har typ en spell. Dock så kan de ju vara jävligt OP för sig. Mm. För jag menar, ja. Men ja, Skrogg. Han liksom, du tart, eller slog han på skinkan om jag har för mig, om jag hörde rätt. Ja. Och han liksom vänder sig om. Och liksom ser att Carmen står upp. Och så frågar han, var det något trick det där eller vad gjorde du? Han håller typ ankaret typ mot din haka. Ja, det var ett trick. Sen gick inte min plan i lås direkt. Jag tänkte att de skulle nöja sig så och sticka. Och ja, betala mig när man höll på. Slå en... slå en... persuasion check. För han, du får tänka på att han är ogre, han är inte den smartaste, så han kanske inte har riktigt koll på vad som hände. Nej. Ja, 4. Aj då. Han 4, han liksom säger att ja, han vet att han måste skydda henne först och du, ja, han får väl avvakta lite vad du gör, men vi får pratas vid senare. Och sen vänder han sig om och springer liksom fram och ja, står här och allmänt svingar. Han kan ju slå mot den där först. Jag gör det här fort för ni andra ska få slå också. Det är en träff och ankaret gör 3D100. Ja, det blir ett svampmål längre fram. Fett vapen. 15. Så, det är hans tur. Då är det Barin. Vart, ja men precis, nu har det hänt en jävla massa skit då. Barin är väl chockad, ja, för det första. Men vart är, hur kommer de över? Är det en landgång mellan båtarna? Ja, exakt. Det, här är den. Precis där bakom. Okej, och det står jättemånga där bak, eller? Alltså, ja. Många ser. Så du ser ju, det är liksom 3 som är på landbryggan nu och sen ja, är det liksom kanske 2 dussin ändå på båten liksom. Men ni är ju också, alltså, ni har ju besättningsmän också. Gör en hook bara. En. Som i filmen. Hook. Men jag klickar ihop mina nya fancy skor. Klick. Coolt. Jag är ju som en västa nu, så då springer jag rakt fram förbi den där nissen som står vid Carmen. Och siktar på han som står längst upp till höger. Och så tar jag min sköld och rammar honom och försöker få ner honom i vattnet. Så här menar du? Dit. Ja. Ja. Och han, ja. Mm. Men rammar du inte ut honom på land? Eller den här... Jag försöker ramma han över, jag bara trycker över den där och hoppas på att kunna rubba lite grann den här landbryggegrejen också. Det är nu han har med din danssteg åt sidan och bara fortsätter. Han får en attack of han får en attack of opportunity med disadvantage. Exakt. Så att det är, oj, det är fort, holy shit. Inte så bra att ta hand dock. 20. Ja, dirty. AC 20. Då träffar han och han gör så mycket som 12. Oj oj oj. Hold my beard. Och du vill försöka
Det är en klassisk hockeytackling med en sköld. Och så jag kommer ju låg tyngdpunkt. Jag skjuvar den liksom upp överallt. Jag bara... Men jag så en... båtarna ligger och gnuggar lite mot varandra. Så att jag hoppas att han verkligen sastar ner det. Mm. Bara för en cool grej. Slå en vanlig, en attack action. En attack. Alltså din strength och... Ja, en unarmed typ. Ja, exakt. Ja, men vad fan. 16. 16. Skulle säga att det räcker för att slå. Han liksom fastnar med benen och sen tippar han över liksom bara slår i. Så han ramlar i vattnet där. Lyckas jag rubba den här landbryggan någonting också som smäller? Eller hur? Den är rätt så fast. Alltså det är inte bara en planka som ligger utan han är ju... Han är haka fast. Så jag skulle säga att vill du göra någonting så får du skulle säga en action för att ja, men försöka. Jag är klar. Jag har gjort bonus action och vanlig action. Ja. Ja. Då är det Jovar. Och han har ju sin blunderbuss. Och han går... nu ska vi se. Vad gör han för nå? Han går faktiskt bak. Så båda ni, Aren och vad heter det, Hector, får en attack of opportunity på honom. Han går bak och ställer sig på bryggan. Så ni kan ju börja med att slå. Så vart fan la jag tärningen? Ja! Jag slog 19 och det är en crit för mig. Jävlar. Yes! Nice. Ja, kör ditt först medan jag... Ja. Han står kvar menar jag, Jakob. Va? Nej, så får jag. Meta DM. Yeah. Ja. Nej, fan så fel. 2D8. 2D8 plus 6, så det är ganska bra. Och när det crittar, är det dubbla då? Slå D8-erna först. Ja, ah, okej. Okay. Yeah! 12! Så plusar du dem, så 24 plus, vad sa du? Plus... 4. Nej, 6. Det är 30. Alltså, 30! Helvete, fan vad orätt. Ja. Då kommer jag den då. Mm. Blir det snyggt är det där då? 26. En träff antar jag. Ja, ja, tack. Säg det, Manga. I want you to say it. Ja, 3D6 år. Åh, oh, jävlar. 15 på D6-erna. Alltså slår du trippel 5? What? Ja. Och sen, ja, 3 damage för, ja, 21 då. Ja. Oj, 108 blir det. Ja, det blir det. Ja, nu mår han lite sämre däremot i år. Nu börjar han blöda lite. Mm. Men ja, i alla fall, det är fortfarande hans tur. Nej, jag la stoppa ner min D20 i min den här stora tärningspåsen. D6. Ja, det, du har rollat D20 för damage. Ja, precis. Jävlar, ja. Det här blir tufft. För nu har jag mitt Word-dokument. Det blir där samma ruta. Det får ni inte se. Men du kan share. Om du tar share screen och sen väljer du bara share. Du kan välja program och inte skärmar, va? Så väljer du. Om jag avslutar det bara snabbt bara. Ja. Då kan du välja och dela bara. Ja, men då flyttar jag ifall det skulle skita sig. Så ska vi se. 2 sec. Så ringer oss när det fights. Så, då kör screenar igen. Och det är den. Så, då ska ni se den förhoppningsvis. Yes. Och han drar ju fram sin blunderbuss. Och skjuter. Det är bara close. Reckless attack. Det är bara motsvarande för bara om de är close, eller hur? Antar. Nej, jag tror. Eller alla såg. Fast det är lite metagame, det behöver jag inte säga förresten. Det är också du gjort mest skada på som vanligt. Se.
Är det här uppe? Där. Attack rolls against you have advantage. Där är ju, då är det ja, allt. Där allt. Ja. Ja. Det är bara så. Ja, det är klart du står bara och vevar antar jag. Tänker. Men då skjuter han första skottet skjuter han mot dig, Aren. Ja. Kom igen, nej, 20. Men däremot 24. Ja, det är träff. Och då ska vi se damage plus vad sa jag plus ska vi se det är två sek. Plus ska vi se. 24 12 skada. Och andra attacken riktar han bössan ner till dig Barin, du står ju nästan precis vid han. Ja, det ska, har inte advent givetvis. Slår han eller slår skjuter. Plus, ja fy fan. Nej, 8. Det bombar han. Ja, det är för kort. Ja. Tredje skottet däremot. Ska vi se. Han fixade inte 360 no-scope. Så att säga. Nej, det är inte jag med intervention. Han skjuter mot Barin igen. Alltså, boy. Nej, det är en miss. Fy fan, vilken skit. Jag duckar fortfarande. Ja. Han tror, varför reser du aldrig upp? Men du är ju så kort. Han kommer resa så ställ snart. Dig upp. ja, det var han. Och vi kört en runda. Då är det du, Aren. Ja. Och ja. Innan du gör någonting så ska han göra sin legendary action. Igen. Ja, jag sa att jag skulle buffa finerna. Usch. Det låter så Han stoppar i special, ja, det ser inte du. Stoppar i special kula och skjuter mot dig. Aren. Han ser att du är lite lättare taget när du står och vevar med ett i sorgen. 22. Är det en träff? Och du tar 15, så det blir 7. Plus, du tar även 14 poison. Och det är 21 totalt då. Ja. Hur är det med poison? Ligger det i nå? Eller är det bara... Det, nej, det är bara damage. Det här, ja. Det är poison. Det är damage. Du behöver inte slå något. 14 på runda hade ju sugit. Ja, precis. Jag tänkte att om det var kanske lite varje runda, men nej, ja. Och då får du köra. Ja, och då händer det ju mycket där igen på en gång. Aren slog han. Han flydde. Aren slog han igen. Och sen vände han sig om. Först sköt den där vanliga kulan. Och det liksom ruskade Aren till. Och sen sköt han den där, så han vacklar ett steg bakåt. Och sen tar han handen mot det här såret som blir så här och tar upp blodet och tittar på så här. Och sen drar han det över sitt ansikte. Och sen vrålar han igen ett stridsrop och rusar på han igen. Holy! Fy fan. Jag ser framför mig Hulken i första Avengers som springer mot vad heter det? Black Widow. Sautan! Men lite ja. Så här, för han skriker ju högt så nästan så blir det en voice crack i slutet. Så här, ja. Och sen springer jävlar. Han. Slår han. Brutalt. Reckless attack. Great weapon master. Attack! Tur att jag har advantage. Ska vi säga 18 minus 5 plus 7 så 20 totalt. Träff! Ja, och då är det 3D6-orna. 10 och sen plus 10 för Great Weapon Master och plus 6 för Rage och Strength. Då, så 26. 26 blir 134. Ja. Och
Jag tänker att han slår tre snabba slag. Så han slår igen direkt bara. Nej, han är inte, hinner inte riktigt med att parera. Nej. Och sen till. Shit, det där var sämre. 12. Ja, där, däremot trycker han. Han så första parerar, slaget så han träffar. Och sen... Ja, andra liksom slår han så du blir så här. Du knockas bak med svärdet. Eller ett sorg. Men... Ja, och då ser man hur Aren knyter nävarna ännu hårdare. Och ska slå sista slaget. Ska vi se. 16. Det är en träff. Nice. 3D6. Oj, det var dåligt. 7, 17, 23. Ja, det var oerhört dåligt. 157. Och sen igen ler han lite psykotiskt medan det rinner blod ner för ansiktet på honom. Fy fan. Det, ja. Det. Och sen var han klar. Okej. Finnmannen. Han skjuter väl på han rakt fram, tänker jag, eller? Ja, det blir upp. Måste ju eller ska Kai Anton kasta en fireball på deras skepp? Joho! Ja, det ska man. Han kan väl skjuta på den, eller? Ja. Vad säger ni? Ja. Lika bra. Ska jag slå igen, eller? Ja, du kunde det där bra, eller? 24. Men du ser. Ja. Träff, antar jag. Ja, men. Ja. Och 7 damage. Och ja, sen gör vi det hela en gång till. Ja, 27. Alltså, ja. Så han träffar ju bra, den här killen. Och 11 damage. Ja, han blöder ju oerhört mycket. Profusely. Ja. Det är liksom så här så han får hålla handen för så att det inte ska bli en fontän. Den ser ut som ett piggsvin. Ja, han står kvar eller? Ja, eller vad säger ni, boys? Ja, ja. Han är inte närstridskille. Nej. Hector. Alltså jag funderar på om jag ska kasta spjuter, men det känns lite väl, för då kanske hamnar på andra skeppet, så åker de iväg med det. Hmm. Unlimited power, säger de. Ja. Kör, kör! Ja, eller åker och flyger ner i vattnet också. Nej, fast vadå, om jag kastar rakt fram, då borde du hamna på landgången, eller på den här bryggan, menar jag. Om det inte nätvannar. Fast då sätter jag det väl i foten på mig själv eller någonting. Ja, eller så är det jag som bestämmer. Vi skickar iväg det över horisonten. Jag vet inte, fan, jag mår, alltså jag tror jag är en fegis faktiskt. Jag kommer att kasta mig, men jag kommer att tappa bort det. Ja, och okej. Ja, perfekt. Det är såhär Marianagraven eller vad heter det? Ja, exakt, yeah, det blir säkert någon jävla havsmonster liksom. Kommer Triton och bara nej, jag vågar inte göra det. Jag svingar, jag... Fan, jag vill att de ska ge upp. Jag säger det en gång till. Ge ner! Vill du att de ska... Jag tror att du ville typ döda alla. Nej, men. Fan, lägg... Nej. Jag tycker de kan ge sig nu, faktiskt. De ska ge sig. Inte ni som har slagit. Nej, de ska ge sig. Men de som hoppar på oss. Ja, fan. Helvete, fan. Alltså, jag får inget svar, antar jag. Så jag... Men jag tänker inte springa fram och... Nej, du, de tänker inte prata med dig. Nej, skit det då! Men då syssar jag på den här jävla tönten framför mig då. Ja. Med mitt gamla goa svärd, nya goa svärd. Men vad fan! Jag slog 7, så det är väl en fet jävla miss, antar jag. Finns i sjön. Och sen så missar jag en gång till, så det är lugnt. Ja, men nu måste du träffa. Ja, nu måste du träffa. Jag fick 20, inte nät 20, inte nät. Ja, en dirty. Ja. Men jag fick 20 totalt, så det är träff. Träff, ja. Mm. Ja, det här var inte så dumt, ska vi se. 19.
på närmsta killen. Ja. Duly noted. Och nu är jag helt, vad heter det? Nu är jag fan igång här. Så nu kör jag en gång till. Jag har en attack till. Nu önskar du att du säger att tänker att det är tur att de inte svarar på det. Hur tänker du fan? Nu jävlar, nu ska du få stryk i hela arslet. Nu ser. Nice. Nat 20 till och med. Men ja, fy fan. Nat 20. Ja, som var det. Det är väl också kritiskt. Det är samma. Jag vet, men alltså jag tänkte ja. Förra gången var det ju 19. Då känns det mindre på något vis. Men jag skiter. Ja. Ah, jag fick inte jättebra damage dock. Jag ska se. 7, så 14. Plus. Ja, 20. 20 rätt och slätt. Ja. Ja, han blödde, han var ju inte alls bra. Mm. Iva på han. är du klar? Ja, det var sista attacken. Ja, men du kan ju röra på dig. Nej. Ja, då vet Hutta jag. Hutta lite med näven mot han. Ja. Då är det Styrbjörn. Ja. Och jag kastar... Feint death på garven. Ja. Nej, det här går så jävla på riktigt. Jag kastar Aura of Vitality på mig själv och så går jag bara ställa mig i mitten. Mitten typ här eller? Ja, typ där blir jättebra. Ja. Yeah. Och sen som en bonus action när jag väl har Aura of Vitality så... Som en bonus action på min runda så länge den är igång så kan jag hela någon 2d6 hitpoints om de är någon 30 tum av mig. Och då tar vi... 30 tum, det är dock inte mycket, men... 30 fot menar jag förstås. Nu ska vi se. 2d6 på Aren. Go! Jag har hela 7 på bara, Aren. Ja, jag ska se. 65. Nej. 66. Okay. Mm. Och ja, det var det. Ja, och de här, ja, för att illustrera så det har ju kommit fler ombord som slåss med era polare liksom. Så det är ju ett gäng här liksom. Ett sjöslag helt enkelt. Ja, precis. Ja, precis. På en båt. Mm. Konstigt. Så att de här, han är ju ja, vatten, men det kommer ju andra här liksom och som springer vidare och fyller på liksom. Men det är en som ställer sig här. Sen resten kör vi som de är. Så jag slår för han slår mot dig, Aren. Just det, eller hur? För direct attack, det ligger i fortfarande. Ja, men jag renewar den till och med. De slår ju bra som inte behöver, för de har ingen damage typ. 22. Ja, 21. Träff. Och han gör 2 skada med halva. Okej. Okay. Den andra slår mot dig, Hector. Nej. Inte heller så bra. 15, det är en boom. Fat miss. Och sen är det, ska vi se, ja, han springer fram och slår mot dig, eller halvkryper för han har 38 skador, mot dig Golgoroth, 18. Mm-hmm. Jävlar. Är det, vad har du i AC? Fy fan. AC, vad är det? Det är armor class, alltså 13. Det ska, ja, då är det en träff. Ja. Och han gör 9 skada på dig. Ja. Och de två, de slår på Barin, bägge två som står, ja, de som är kvar. Så jag slår dem samtidigt. Ja, 5 och 9, så att det... Bling, bling. Ja. Du märker inte ens dem. Du står med män mot och slår på ryggen hållet. På. Ja, precis. Som en sån här... Andra. ja, det var deras tur. Då är det du, Gorgoroth. Yep. Och tänk på, vill du gå därifrån så får han en gratis attack mot dig. För det får...
Jag är en husregel på att alla fiender får, ni får ju alltid det mot fiender, men alla fiender får inte det mot er. Det beror på typ hur snabba de är. Ni kan tänka er att en zombie kanske inte får attack, men kanske den här, jag säger inte varken, men eller ja, det vet du förresten att de får från den fina förut. Men ja, precis. Lämnar du så får han slå på dig. Mm. Nej, men jag tänker att Gorgoroth liksom kollar på honom, men kollar också på staven liksom, och liksom stampar till den lite förbannad för attacken som misslyckades förut. Och så drar han på sin hjälm. Och så tar jag min attack på mig, men jag tänker att jag ska skutta iväg till vänster sida om Hector. Vad gjorde den hjälmen? Du teleporterade? Ja, jag kunde teleportera 100 feet. Mm. Då skulle jag säga att han inte får slå mot dig för att du gjorde det. Där menar du, eller längre? Nej, ett hack fram. Ja, yes. Nej, längre fram ändå. Ja, sorry. Mm. Där menar du? Ja, till vänster. Ett till vänster. Perfekt. Där. Ja. Oh, jag ser nog vart, jag ser nog så kommer det ändå. Mm-hmm. Och så drar jag på min min Witch Bolt. Ja. Och så får vi se då vad som händer. Då måste jag rolla en D20, eller hur? Det beror på, alltså vissa som fireballs, det, eller vissa är ju automatiskt träff, fast de kan slå en dex ofta, så kan skadan halveras. Mm-hmm. Men det står ju, alltså det beror på lite vad, ja, vad det är för spel. Ja, make a range spell attack. Ja, då är det en attack. Då är det så, ja. Ja. Okay. Och du har ju också en spell attack bonus. Ja. Så du inte bara rullar en D20, utan du nej, har ju... Nej, exakt. Ja, det är vi. Ja. Ja, men jag tänkte på det. Hur när kommer den igång liksom? Jag kommer alltså, det står ju... vad har vi din character? Där, Gorgoroth. Sorry att det pausar flowet. Men... Nej, det är ingen fara. Första fight. Herregud, du har väl knappt slagit. Ja, det var fan länge sedan. Det är lugnt. Så din spellattack bonus, det är den är 4. Ja, precis. Mm. Så har du plus 4. Mm. Och då... Och en annan grej, Eldritch Blast, det är en cantrip kan du använda jämt. Det kanske du vet. Mm, mm, Som helst. Ja, för det tar liksom inte upp spellslott så att säga. Eller ja, den kan du, ja, bara så du vet, så Poison Spray, Minor Illusion, de kan du använda varje runda. Ja, just det, så. Mm, mm. Ja. Ja, men jag kör med min spell här då. Ja. Och så ser vi. Oh, 20, net 20. Nice. Sick, snyggt. Sick. Det är inte alla dagar, fan. Ja. nej, snyggt. Och så slår du tärningarna och sen gånger 2, alltså vad den visar så att säga. Vilken level slog du på för det, eller kastade du med? På level 2. Ja. Så är det 1 plus 3. Så, 3, 5. Då ska vi se här. 24, alltså 10, 4. Plus. 24. 4 sådana. Vänta, hur? 24 plus 11. Hur många tärningar slår du nu? Du ska slå 2 tärningar. Ja, men fick man också inte en extra... Ja, sorry. Ja, du krittade ju fan. Ja, sorry. Ja, ja. Så 24 plus 11, ja, då är 35 då. 35, ja. Mm. Ja, han tvärdör. How you wanna do this? How do you wanna do this? Nu får du avgöra. Ja, du får beskriva hur han dör så att säga. Ja, jag tycker att jag liksom så här
tar i allt det jag kan när jag ser att han liksom börjar darra liksom för elen och bara ger på så mycket bara. Som, vad heter den? Som jag mimade nyss, kejsaren typ mot ja, Mace Windu. Ja, ungefär. Exakt. Tills han liksom verkligen liksom börjar ryka och bara pff, börjar bli... Ja, så han nästan lättar från backen. Ja, ja. Och sen, ja precis. Det blir cool, sen blir det... Liksom. Ja. Sen blir det en, ja, en död. En askhög så att säga. Mm. Så står jag där och suckar lite grann och tar igen andan liksom. Ja. Nice. Så är jag nöjd där. Säck. Mer än nöjd. Ja. Och Skrogg slår lite fort. 10, en miss. Kör du Barin. Ja, precis. Bakom Jovar, står det någon på landgången där? Eller är det bara... Nej, ja, det står folk. Då siktar jag på den som står bakom. Jag har ju min hammare, snurrhammare fortfarande i handen. Och så rullar vi den då. Jävlar, kom igen då. Ge mig något kul. 17. Vad händer? Smäller det? Vart fan har jag den lappen? Snälla, sätt ett ställe. Säg inte att jag har den. Nej, det blir inte super. Det är 20. Det är super. Oh, men det har ju smält ändå på de här lite högre. Ja, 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 jag kastar grenades och sånt. Fan, det har jag inte fram med det pappret. Men vi gör så här. Klockan är rätt mycket. Vi stoppar där. Om det är ok så fixar jag det till nästa gång. Mm. Så, och det här blir sparat så vi vet ju att det är din tur och så. Så klockan var rätt mycket.